Hej! I den andra delen av den här programserien kommer vi nu att prata om självförtroende. Vad är självförtroende egentligen? Är det så viktigt att känna självförtroende när man dömer? Och har de här tre rutinerade domarna några tips på hur man hittar tillbaka till självförtroende när det väl har försvunnit? Om vi kollar på det här begreppet självförtroende, som det pratas jättemycket om i idrotten och att det är viktigt och att vi ska söka det hela tiden. Hur vet ni att ni har ett gott självförtroende? Hur känns det? Ja, men när man är på topp vad det gäller självförtroende, då är det lite grann, man har känslan ute på isen att ni kan hitta på vad fasen ni vill, för jag har koll på det här. Det är lite så det känns då, tror jag. Det går lätt i skridskoåkningen, hela den biten. Då vet man att självförtroende är på topp. Så rent fysiskt, om vi tänker på hur det känns i kroppen, så känns det känns lätt att åka till exempel? Jag tror att det genomsyrar. Om man vet att man är bra tränad, man kan reglerna. Det bidrar till att man känner sig trygg ute på banan, tror jag. Att man har gjort de förberedelser som krävs. Mm. Har man gjort sin läxa, då tror jag att man har bättre självförtroende ute på isen. Vad säger du då, Micke? Hur vet du när du har gott självförtroende? För mig så har det alltid handlat om att jag har haft vetskapen om att jag har gjort det jag ska göra rent regelmässigt, som Marcus är inne på. Jag vet att jag har läst den regelboken. Alltså vetskapen om att jag har öppnat den en gång i veckan gör att jag är bra på regler. Likadant att jag har gjort min läxa, den fysiska biten. Jag vet att jag har varit på gymmet, jag har varit ute och sprungit varje antal pass i månaden och gjort det som jag har satt upp för mig själv, så vet jag också att jag är fysiskt förberedd. Då är mitt självförtroende oftast bättre än vad det skulle vara om jag inte gjort det här. För då kanske jag börjar tvivla på de bitarna, på den målsättningen rent som jag satt upp för det fysiska målen, men även då om det kommer till situationer där man har inte koll på reglerna. Men hittills så har den biten funkat bra, att använda sig av den typen av arbete för att ha ett bra självförtroende ute. Så ni trycker mycket på det här att vara förberedd, både fysiskt och liksom mentalt, kunna ha gjort min läxa helt enkelt, som ni är på. Men självförtroende vet vi ju att det kommer och går, det kommer inte se likadant ut under en hel säsong. Vad kan hända under en match för att ni ska känna att det ruckas lite grann, att det sjunker, att ni tappar det lite? Vad kan hända då? Det skulle ju vara till exempel att det händer saker ute på isen när man känner att det här hade inte jag riktigt koll på. Jag borde ha tittat där, men jag var sent i situationen och jag placerade mig fel. Att man liksom tappar kontrollen lite grann, det är väl det som skulle kunna göra att självförtroendet naggas lite i kanten. Så att inte känna att man är på rätt plats kanske? Precis. Att jag inte har sett någonting? Alltså det är väldigt svårt att förklara någonting, men så fort som vi gör någonting fel, uppenbart, som vi själva också är medvetna om, det är klart att självförtroende någonstans blir sämre. Mm. Så är det ju bara. Och precis som vi är inne på, att när kontrollen försvinner på det vi gör, att vi hamnar fel i åkmönster, vi hamnar fel i bedömningar, då just där och då så är det lite jobbigare. Så är det bara. Mm. Men återigen, att känslan är ute att känna att pulsen inte går upp när det är mycket som händer, då är det för mig att man har ett gott självförtroende. Att taket kan nästan ramla in, man står ändå kvar med en väldigt låg puls. Mm. Just det där, liksom att känna, som du var inne på, att man känner att ja, men ni kan göra vad som helst, jag kommer att se det, jag kommer att... Det är ju motsatsen, precis. Mm. Och sen ofta så vågar man göra saker som domare också, när man har ett gott självförtroende. Mm. Ta initiativ till olika bitar. Det kan ju vara ett samtal med en tränare som är jättearg. Mm. Har man ett gott självförtroende, då kommer man upp dit med näsan upphögt och faktiskt lyssna på vad de har att säga och försöker förmedla något konstruktivt och inte rädd för den saken. Mm. Finns det, för vi är ju inne på det här just att självförtroende inte kommer att se likadant ut under en hel säsong. Det kommer att gå upp och ner. Och det är naturligt, för att vi funkar så. Men har ni något tips, någonting som ni brukar göra för att hitta tillbaka till självförtroendet?
Jag tror att det är, man har ju oftast några kollegor som man kanske liksom är lite närmare kompis med eller anförtro sig mer till, att liksom prata med dem och vädra sakerna. Då brukar jag liksom, man få lite tips tillbaka och man peppar varandra helt enkelt. Så att har man några lite närmare kollegor, snacka med dem liksom och vädra problemen. Det tycker jag hjälper i alla fall. Mm. Så mycket trycka på det att faktiskt våga prata och se det som en naturlig del av en säsong, att man inte alltid där kanske är på topp. Absolut, men sen handlar det om också att när vi har gjort fel, det är vi medvetna om. Det är en sån sak som gör att vi får, kanske inte sämre självförtroende, men någonstans så börjar det ställa större krav. Och när vi går in efter matchen och ser att, när vi ser reprisen av vad som har hänt och uppenbart att här har vi gjort fel. Alltså, bara den saken gör att vi blir ju bättre och kan erkänna för oss själva att ja, men här gjorde jag fel. Och så länge som det är accepterat att man gör fel, så är det lite enklare att inte hamna i de här dvalarna lite grann, att man fortfarande kan vara högt upp, kvar uppe. Mm. Jag tror att när man är lite färskare och yngre som domare så kan man ju rent av må dåligt om man har dömt lite dåligt en period. Med tiden så kanske man lär sig mer och analysera varför blev det som det blev, och så lär man sig någonting av det, och så kanske inte påverkar ens det jättemycket som person, utan mer, man är mer konkret i analysen av sina misstag och försöker gå vidare starkare istället. Det lär man sig lite grann med tiden, tycker jag. Man värderar saker lite olika.